Den virtuella dator som vi har skapat oss använder en nätverksadapter av typen NAT. NAT-adaptern gör att vi kan kommunicera mellan den virtuella maskinen och resten av världen. Men inte tvärtom. Jag tänkte vi kan väl ta och titta på det där. Under Settings och Network så finns det ju en enabled adapter av typen NAT som ger mig kommunikation från min virtuella maskin ut i världen. Jag vill ju låta min host, alltså den fysiska datorn, kunna kommunicera med min virtuella dator. Jag tänkte vi skulle fixa i ordning det där. För att göra det så behöver vi skapa oss ett nytt nätverkskort. Det nya nätverkskortet ska få en adress ifrån VirtualBox interna nätverkshanterare. Tänkte vi kan ta och titta på hur vi gör det där. Vi behöver skapa oss en ny nätverkshanterare i VirtualBox. Så under filmenyn går vi till Host Network Manager. I Host Network Manager så finns det ibland en rad, ibland inte. Vi tar bort den här raden för att börja från början helt enkelt. Nu ska jag skapa mig en ny nätverkshanterare. Om det fanns en rad så kanske ni inte måste ta bort den. Jag gjorde det i alla fall. Jag trycker på Create-knappen. Jag har nu skapat mig en VirtualBox Host Only Ethernet Adapter. Den har en viss adress och den här adressen kan jag nu använda. Jag kan ändra lite properties för den här Ethernet Adaptern. Om jag vill ge den en viss specifik adress eller något liknande. Om jag vill konfigurera en DHCP-server på den här adressen för att kunna använda flera stycken. Vi tar och bara helt enkelt gör oss en nätverksadapter. 192.168.147.1 är adressen till den här. I min virtuella maskin går jag under Network, Adapter 2. Alltså Adapter 1 ska vara av typen NAT. Den ska vi inte röra. Adapter 2 vill jag enabla. Jag får nu en fråga om vilken typ av adapter vill jag att det ska vara. Och i mitt fall så väljer jag att typen ska vara host only adapter. Jag vill använda den här adaptern bara för hosten att kunna kommunicera med guest. Så host only adapter. Nästa ruta innehåller vilket nätverkskort vill jag använda mig av. Jag har ju bara ett och med här VirtualBox Host Only Ethernet Adapter var ju nätverkskortet som jag precis skapade i Network-fliken där borta. Jag kan titta på lite mer information om nätverkskortet om jag vill det. Så där, jag har nu skapat mig ett nytt nätverkskort. Jag trycker på OK-knappen och startar min server. Förut så hade min server ett stycken nätverkskort. Nu har jag stoppat in ett virtuellt nätverkskort till min server. Så nu innehåller servern två stycken nätverkskort helt enkelt. Vänta på att min server startar igång och jag loggar in. Och även om jag hela tiden loggar in som root så vill jag fortfarande att man är en vanlig användare när man gör vanliga saker. Superhemligt är lösenordet jag använder för root. Clear för att rensa skärmen om jag nu skriver IP mellanslag A. Så ser vi här att första nätverkskortet, loopbackkortet, inget har ändrat sig. Andra nätverkskortet, min EM-post 3, inget har ändrat sig. Jag har fortfarande den där adressen. Men jag har en ny rad nummer 4. Min nya rad nummer Min nya rad nummer tre, där står det ENP0S8. Det här är ett nytt nätverkskort. Det var det nya nätverkskortet som jag helt enkelt skapade där. Jag vill kunna använda det här nätverkskortet. Så det jag gör är att jag öppnar en fil. När filen ligger i Etsy
Network och filen heter Interfaces. I den här filen så står det här saker som har med mitt vanliga ENP0S3-nätverkskort att göra. Jag ändrar typen ifrån AutoHotPlug till Auto. Det här vanliga nätverkskortet är på Interface och får sin adress ifrån en DHCP-server. Nu ska vi lägga till en ny här. Jag säger Auto ENP0S8 vill jag minnas att den hette. ENP0S8 är kopplad till där ett interface som heter E0P0S8. Det här är kopplat till INET, det vill säga internet, men den har en statisk adress. Det finns ingen DHCP-server som ligger och lyssnar. Om vi skriver DHCP så kommer vi inte att få några svar därifrån. Så jag skulle kunna ha skapat en DHCP-server också, men nu har jag inte gjort det. Det här nätverkskortet ska få en statisk adress. Adressen är 192.168.147.1. Det här behöver man bara göra en gång. Broadcast-adressen för den här är 255.255.255.0. Network-adressen för den här blir väldigt lustig. 192.168.147.1. Jag har inte skapat någon. Vi får se hur det här går. Det som jag berättar nu är att istället för att som i ENP0S3-fallet, alltså det normala nätverkskortet, istället för att vi får adressen ifrån det normala nätverkskortet som då får alla sina uppgifter via DHCP-servern, så kommer vi i det här fallet att skapa ett nytt nätverkskort. Det har vi redan skapat och vi ger här statisk adress på det här nätverkskortet. Vi säger att nätverkskortet ska ha den här adressen. Adress är vanlig IP-adress, vilken den ska använda. Broadcast-adressen är en specialadress som används för när nätverkskortet vill skrika ut någonting till hela nätverket, så används 255-adressen. Network-adressen är den adress som är till nätverket, alltså hela nätverkets adress. I det här fallet så kommer vi säga förresten .0 där det borde funka bättre. Så där. Nu vill vi testa hur det här fungerar, så jag säger reboot på min maskin och startar om den helt enkelt. Maskinen stängs av, båda mina nätverkskort är aktiva och vi får se vad som händer när maskinen startar upp. Vi har nu två stycken nätverkskort i datorn. Jag loggar in med root och superhemligt, som var mitt superhemliga lösenord. Clearar skärmen och skriver IPA. Jag ser nu att min dator har ett internt nätverksnummer, ENP0S3. Det är IP-adressen 10.02.15 som används internt för kommunikationen mellan min dator och ut på jorden. Om jag skriver till exempel ping och en dator som finns ute på världen, www.sunet.se till exempel, en dator som finns på världen. Den kan jag skicka trafik till. Men kan vi nu skicka trafik till vår interna dator? Stänger av fullskärmslägret. Startar en terminal. En kommandotolk. I kommandotolken så tar vi, det var väldans liten text här, vi tar och redigerar egenskaperna för den där och säger att tecknena ska vara konsolas men de ska vara större. Så där. Nu ser man vad som står också. Om jag nu skriver till exempel ping ifrån, nu är vi på min vanliga fysiska dator. Och det jag vill göra är att ta mig till min virtuella maskin. Den virtuella maskinen hade ju adressen 192.168.147.1. Nu är jag i min fysiska maskin
Om jag skriver ping 192. Ah, ska jag skriva också? Isses, vad skriver illa? 192.168.147.1. Vad händer med trafiken? Jajamensan, trafiken går fram. Jag kan nu kommunicera mellan min fysiska dator och min virtuella dator. Det funkar på grund av att jag har skapat två stycken nätverkskort. Ett nätverkskort som var med från början av typen NAT som gör att jag kan kommunicera ifrån min virtuella maskin och ut i världen. Och jag har nu skapat en ny nätverksadapter, en adapter 2, som är av typen host-only-adapter. Den här host-only-adaptern gör att jag kan kommunicera mellan min fysiska host och min virtuella maskin. Den här adaptern fick en viss IP-adress och den här IP-adressen är den som jag helt enkelt kommer att använda för att kommunicera mellan min fysiska maskin och min virtuella maskin. För att göra det här mycket smidigare, för att kunna, istället för att behöva komma ihåg den här konstiga IP-adressen, så finns det ett sätt som jag kan använda mig av istället. Varje dator har en fil som innehåller information om till exempel vissa IP-adress och IP-namn som vi lokalt använder oss av. Jag vill modifiera den där filen och lägga till min nya maskin. Om jag startar exempelvis Visual Studio Code. Nu funkar inte det här. Jag måste starta Visual Code som om jag vore administratör. Eller när jag ändå är igång. Jag startar programmet Anteckningar. Det ska ju vara i rätt dator också. Man kan inte prata mellan de här datorerna. Här har vi programmet Anteckningar. Jag högerklickar på Anteckningar och kör den som administratör. Det här fungerar åtminstone i Windows. I Mac-världen eller Linux-världen så finns det ju andra sätt att bli administratörer på. Nu har vi startat programmet Anteckningar eller Notepad eller vad som helst för att som administratörer öppna den här filen. Om jag trycker på öppna och det här funkar på Windows. I Windows finns det en mapp som heter c:\Windows. I Windows finns det en mapp som heter System32. I System32 så finns det en mapp som heter Drivers. I Drivers finns det en mapp som heter ETC. Den mappen vill jag öppna. Så just nu är jag på en Windows-dator i Windows-mappen, System32, Drivers, ETC. På en Mac-dator så ligger vi snarare i en mapp som heter ETC-. I den här mappen, om du är på Windows så finns det fil, vi ska titta på den strax. Och är du på Linux eller på Macen så finns det i en katalog som heter /etc finns en fil som heter hosts. Den ska vi titta på. Jag ändrar att jag vill titta på alla filer så att jag inte bara tittar på textfiler. Här finns det en fil som heter host. Den vill jag titta på. Filen heter detsamma på Linux och på macOS. Öppna den här filen. Så här ser filen ut. Den innehåller IP-adresser och översättningar. Jag vill göra mig en ny. IP-adressen var 192.168.147.1. Namnet som jag vill ge på den här är webbserver. Nu har jag redan en rad i den här filen till en annan dator som jag hanterar med VirtualBox. Strunta i den raden. Det är den här raden vi lägger till. 192.168.147.1 går till eller översätts till namnet webbserver. Och vice versa. Webbserver översätts till IP-adressen 192.168.147.1. Filen ser likadan ut, heter samma och gör samma oavsett om det är Windows, Mac eller Linux. Sparar den där filen upp på arkiv och spara filen. Stänger filen.
Ändringarna här kommer att resultera direkt om jag nu öppnar min kommandotolk och skriver, förut så skrev vi ping och så den här IP-adressen, den kommer jag inte längre ihåg. Ping, debserver. Debserver kommer nu att översättas till korrekt IP-adress, så om jag trycker på enter nu. Jajamensan, fungerar alldeles strålande. Debserver kommer att översättas till IP-adressen 192.168.147.1. Och genom att skriva ping debserver så kan jag helt enkelt strunta i vilken IP-adress den där virtuella maskinen nu hade och helt sonika använda servern på ett vanligt maner utan att för den saken skulle behöva komma ihåg massa IP-adresser. Allt det här var möjligt genom att vi i våran Debian-server under network nu har två stycken nätverksadaptrar. En av typen NAT som gör att servern kan kommunicera med internet och en ny adapter som är en host-only-adapter som gör att min fysiska dator kan kommunicera med den virtuella datorn. För att få det där att fungera så var jag inne med Editon Nano och jag var inne och tittade på filen etc. Network och interfaces. I den filen ligger konfiguration som har med nätverkskorten att göra. Hur kommandot nano fungerar kommer vi till en annan gång. Men om jag skriver nano så startar jag en texteditor och filen som jag vill editera är etc. Network interfaces. Enter. I den här filen så har vi nu två stycken nätverkskort. Först det vanliga primära nätverkskortet. Och sen det nya jag har skapat här. Nytt kort för kommunikation mellan host och gäst. Många W är det i gäst? S är det i gäst. Så, jag har skapat mig ett nytt kort och det nya, jag kan inte stava till kommunikation heller. Kommunikation, så. Kommunikation, så. Nu kan jag stava till kommunikation. Så, på det sättet så har vi skapat oss ett nytt nätverkskort. Det fick namnet ENP0S8. 8 är andra nätverkskortet. Och det jag säger här är att jag vill ha en statisk adress på det här kortet. Adressen ska vara 192.168.147.1. För övrigt den adressen som VirtualBox sa att den helt enkelt fick från standard. Vi kan kika på VirtualBox nätverkshanterare här. I Host Network Manager så skapade vi ju en adapter. Och den här adrappen hade IP-adressen 192.168.147.1. Jag kan skriva vad jag vill, men det är den där som är standard så att säga. I den här så säger jag address, adressen som finns. Jag lägger till broadcast och jag lägger till network. Det gör att det funkar. För att ta mig ur den här editorn så skriver jag Ctrl-X. För att skriva saker skriver jag Ctrl-O. Så Ctrl-O kommer att skriva till en fil, jag trycker enter. Och Ctrl-X hoppar ur editeringsläget för den där filen. Så nu har vi två stycken nätverkskort i vår virtuella maskin. Ett nätverkskort som tar maskinen ut i världen och ett nätverkskort som tar hosten in i maskinen. Precis vad jag ville göra. Tack.